Kombinera sommararbete och studier. Arbetsgivaren har möjlighet att anställa en studerande med läroavtal för semesterperioden. I gengäld får man en motiverad arbetstagare som är intresserad av branschen. Vi kartlägger tillsammans arbetsuppgifterna och planerar studierna utgående från arbetsplatsens och studerandes behov. Om sommaren förlöper väl kan man förlänga anställningen och läroavtalet eller så småningom få en arbetstagare som redan är väl förtrogen med arbetsplatsen. För studerande inom yrkesutbildningen kan läroavtalet påskynda och förkorta studietiden och effektivera lärande. Dessutom ökade möjligheterna till en anställning efter studierna. Läroavtalet är ett avtal mellan arbetsgivaren, studerande och praktikum. För att ingå avtalet krävs det att bland annat arbetstiden är minst 25 timmar per vecka, att studerande får en lönelig kollektivavtal och att det finns en utsedd arbetsplatshandledare. Vi på praktikum hjälper till både med det byråkratiska och med handledningen av studerande.